den första dagen stod det klart för mig om hur allt ska bli. Åh, Emily, åh, Emily, allt kan bli så bra om du svarar ja mellan oss två, Emily. Så släpp taget en stund, öppna dörren till något nytt. Låt ditt hjärta visa vägen till en värld du aldrig sett. Varför stirra sig blind på det som låser fantasin? Så släpp taget en stund och öppna dörren till något nytt. Vi njuter av det livet som vi har. Varje dag det händer något som skiljer sig från alla andra dag. Våra hästar, hundar, katter har det nog lika bra de här på gården. De lever också dag för dag och njuter ut av livet som vi har. För när jag ligger där på rygg med näsan pekande mot sky, kommer du hitta någon annan som är slätare i hy. Det är kanske inte något som du önskar eller vill, men min älskare jag vet, du hinner med en gubbe till. Men min älskare jag vet, du hinner med en gubbe till. Hej allihopa. Ja, det har blivit torsdagen den 21 februari 2019. Imorgon är det 22 februari. Och det är en dag som jag har längtat makalöst mycket efter. Ja, och jag vet att de flesta Lasse Stefans älskar, de vet vad som händer imorgon. Då kommer Lasse Stefans till Falun. Det är en stad som ligger nära mig. Och vet ni? Här har jag en förköpsbiljett. Lasse Stefans. Och så står det Falun Bobbling och Krog. Myntgatan 43. I Falun. Dalametropolen. Jajamän. Visa hoppen här. Gå rätt in. Leta på en fin plats framför scenen. Och njuta av dessa härliga, underbara spelmän. Gud vad jag längtar efter den här dagen. Det ska bli jätteroligt. Kom hem från jobbet. Vila ett tag. Fräscha upp sig. Sätta sig i bilen och åka mina 7 mil. Till den fina staden Falun. Ja, det ska bli så roligt. Ja, sen är det så här att jag har gjort en musikvideo med detta underbara countrydansband. Och den låten jag har gjort video på nu, det är också en låt som jag önskar att få höra imorgon. Som jag tycker passar jättebra in på ett veckoslut den här tiden på året. Och låten heter I glädje och sorg och kommer från albumet Rocky Mountain. Ja, det är en fin låt. Och lyssnar man på texten passar den ju jättebra in på... ja, en fredagsavslutning från en veckas jobb. Så är det. Ja, tänkte inte jag prata med på ett tag, utan nu tänkte jag presentera videon, musikvideon här. Allihopa där ute, var ni än befinner er, här kommer den underbara låten I glädje och sorg. Med suveräna, fantastiska, underbara Lasse Stefans. Titta, lyssna. Njut. Äntligen fredag igen. Vilken vecka. Jobba och sova är allt man hinner med. Men jag trivs med det som vardagen ger.
allt till dig. I glädje och sorg tar du min hand. I mörker och ljus har vi varann. Inte en dag där jag glömt bort att jag är din. Den väg som vi går lusas ibland. I glädje och sorg tar du min hand. Inte ett ögonblick där inte du är min. Tur att helgerna finns här i livet, så hålen som grävs i veckan fylls igen. Men julen måste snurra en vanlig dag. Det är mycket som ska klaffa för att ha det bra. För våran skull gör jag så gott jag kan. I glädje och sorg tar du min hand. I mörker och ljus har vi varann. Inte en dag där jag glömt bort att jag är din. Den väg som vi går lusas ibland. I glädje och sorg tar du min hand. Inte ett ögonblick där inte du är min. I glädje och sorg tar du min hand. Inte ett ögonblick där inte du är min. Inte ett ögonblick där inte du är min. Skattkistan, det är roligt att gräva i den, för det är ju bara kanonlåtar genom alla år. Man hittar alltid, det är så lätt att hitta, de bara ligger där. Man kan lyssna på låtar som är 20 år gammal, 30 år gammal. Ja, det är helt otroligt alltså, det så mycket kvalitet i så många år och blir bara bättre och bättre. Ja. Ja, som sagt, imorgon då ska jag göra mitt första besök på Falun Bobbling och Krog. Det ska bli jätteroligt. Jag och jättemånga andra Lasse Stefans älskare. Ni som kommer, vi hörs imorgon. Okej. Okay. Allihopa där ute, var ni än befinner er. Sköt om er. Ja, jag vet inte mer jag ska säga. Hej då från mig från den här gången. Hej. Älskar dig i hemlighet och längtar efter mer av kyssarna du ger till mig. Vem vet? Vem vet? Jag kanske bara sköter dig diskret, men håller du mig hårt så kan det nog bli svårt att gå. Vem vet? Jag har förstått mitt hjärta för att jag känner något särskilt för dig.
min vakt, för jag vill inte avslöja mig. Vem?